Bueno, más 6. Thank you.
Säkerhetsinformation. Rör aldrig dörrar som stängs. Du kan skadas om någon fastnat. Dra genast i nödbromsen. Nästa Skärholmen. Ska jag ringa dig sen så kommer man inte till dig. Men sätt på att du blir snabbt och skyn så när jag kommer att spela med spel. Jag ska vilja ha det. Ska vi? Thank you.